Faith med Blaster Jacks i morgonpasset till Petri. Blaster Jacks. Blaster Jacks. Tre X på slutet. Två X på slutet. Har ni hört den där om en kvinna som hittade en krokodil i sin garderob? Men det där är ju liksom, hur kan det vara sant? Hur kan hon... Vad är det med krokodiler och folk ska ha dem på ställen? Men vad är det med pingviner? Vad är det med djur överlag och folk ska ha dem? Jo, men det, jo, hund och katt, det har ju på något sätt blivit etablerat. Nej, har inte det. Nej, det är konstigt. Men det var ju någon som hittade en krokodil i... ett växthus här för ett tag sedan. Nej, men det kommer jag ihåg. Men det här är ju världens sämsta artikel. Förlåt, DN. Jag vill bara börja med att säga förlåt, DN. Du behöver inte be om ursäkt till dem. Jo, men jag vill någon göra annan det. Tidning för den delen. Nej, men jag vill göra det. Men jag vill också säga, blä dude, blä. Hur kan man inte följa upp den här storyn? Alltså på riktigt. Så här. Mm-hmm. Jag läser hela artikeln. Hittade krokodilen i garderoben. That's it. Rubrik. Ingress. En kvinna skulle riva ut en väggfast garderob förra veckan. Gjorde en mörklig... märklig upptäckt. Under garderoben låg en uppstoppad krokodil, skriver Expressen.se. Mm-hmm. Kvinnan har bott i sin lägenhet i centrala Stockholm i 3 år och anlitade hantverkare för att riva garderoben. När hon kom hem på eftermiddagen låg en meterlång krokodil på golvet i en genomskinlig plastpåse. Kvinnan kommer nu lämna in krokodilen till Skansen. Men den är ju död och framförallt också uppstoppad. Vad ska ni göra på Skansen? Nej, sopnedkast finns ju. Det finns ju riktiga krokodiler på Skansen. Är inte det som ett hån att ha en av deras anfadrar uppstoppa? Det beror på ifall de har någon lite billigare avdelning. Så kan man få se, för man inte har råd att se de levande krokodilerna, kan man säga. Ja, men för 30 spänn får du se en död. Ja, du har inte råd att gå in i... Det kostar fan 110 spänn att gå in i det där krematoriet. Tja, vad äter du, lilla vän? Ska du kolla på krokodilen? Ja, du menar att det liksom... leva 30 spänn. Är det så? Det kostar ju 30 spänn. Och har schacksäken också. Ja, så man... Det ser ut som någon slags bagageluggeså. Nej, vänta. Ni behöver inte gå in dit. Ja. Ta en cig, glänta lite på bakhjulet. Kolla här har du kit. Kolla. Hitta på Östermalm. Nej, var de hittade den? Riktig jävla krokodil hittade i central Stockholm. Bra. Den personen har också en väldigt gammal telefon. Det är ingen sån här ny smartphone, utan det är en sån här vanlig. Och kontantkort. Vänta, häng kvar en sekund. Tja. Är det rätt lång kö just nu, va? Men, det är riktigt bra på vår schackis. Tja, är det Benny? Nej, det där är lite klasshat faktiskt. Är det? Och sen I wouldn't know about those och framförallt things. Om du har kontantkort så ringer man, då säger man inte hej från början, utan då frågar man, vad har du för abonnemang? Så att man vet vad man ringer upp en signal och lägger på. Ja, ring upp mig. Man ringer bara en signal. Vilket min mamma uppmanade mig till att göra när jag var liten. Karin, du ska inte behöva betala. Men du kostar också... Ja. Kid Arn, please continue. Det kostade också 6,50 minuter när jag var yngre. Ja, just det. Ja, men det gjorde du ju förr. Och så fanns det morgontaxa, dagtaxa och kvällstaxa. Ja, efter klockan var det 19. Så blev det billigare. Ja, precis. Så man bara, men jag ringer dig snart. Det minns jag brukade sitta framför telefonen hemma i Lund och vänta till klockan hade sagt 6 så jag kunde ringa till Trollhättan till mina morföräldrar. Yeah, that was cute. Finns det här bonussystemet kvar? Som alla utnyttjade genom att hitta en telefon antingen på en hemmafest eller i skolan i ett avskilt rum och bara ringa upp sin mobil och lägga den under telefonen. Det tror jag inte. Amelie. Who you calling from? Amelie. Jo, det utnyttjade jag ganska mycket. Som mest fick jag in 250 kronor. Är det sant? Shit. Yes, from your phone, Kodjo. Bloody hell. Ja. Hallå, nu har liksom Malcolm kommit hit. Ja, Malcolm är lite tidig. Hur är läget? Det är bra, hur skönt. Vill du hoppa på lite tidigare? Nej, men fan, låt dem vila lite. Ja, vill ni kaffe, käka frukostbuffé. He's an artist. De behöver tid att komma igång, säger jag. Ursäkta. I'm also an artist. He's a real artist. He's a real artist. Mind. Out of my mind med Tove Lo, morgonpasset Petre, David. Kakan, Kodjo. DKK, eller KKD, eller KDK. Jag gillar DKK, det låter som en militant falang utav någon form utav politisk aktion. Hoppsan, här har jag visst googlat Ahmed Beran. Oj då, när hände det då, helt plötsligt bara sådär? Nej, men alltså det var jag såg att jag såg att jag hade... Loving them nasty dreadlocks. Looking at a tall skinny fellow.
And you just want to go and say hello. Du sjunger om Ahmed nu alltså. Ja. Hello Mr. Tall Skinny Fellow. Your dreadlocks look so nasty. No. It's fucking true. Helt, you know it too. Men nu pratar vi om Ahmed Beran som jobbar på Tankesmedjan. Han är ju väldigt anal med sina dreads. Ja. Vad menar man inte får pilla på dem? Nej, men att han är väldigt, går och fixar dem. Ja. Alltså, han är ju verkligen hur ska inte... man göra då? Alltså, Ahmed har förklarat för mig att dreadlocks, det är som mannen, det är ett heltidsjobb, förstår du? Ja, han pratar ju... Man, och kommer någon gång han klippte dem, han bara, det här gjorde lika ont som att klippa av mina fingrar. Man bara, du har inte klippt av dina fingrar, du vet inte hur det känns. Nej, jättedåligt. Om han tror att det gör lika ont att klippa av ett finger som det där, som inte känns. Men vad vet vi om dreads? Vad vet vi om dreads? Jag kan berätta för en person som har haft dreads i 9 år. Har du haft det? Jag. Men det är inte samma eftersom jag inte är... När bestämde du dig för att ha dreads? Vad var det för period? Men sluta. Alltså jag tycker att det här är genant. Att jag mår dåligt. I 9 år? Mm. Alltså en vecka, fine. Liten man pinsam kan inte grej. Ha. Man kan inte ha det i exakt. En vecka. Men 9 år är statement. Men också till slut så hade jag liksom här uppe satt de liksom fast kanske så här 5 stycken. Vet du varför? För att du var inte så anal med dina dreadlocks. No, I was not. Mm. Men varför skaffar du dreadlocks? Men för att jag var krustpunkare. Ah, det var när man ska vara äcklig, va? Svar ja. Vad är det? Går det hand i hand? Äckel. Nej, men det är liksom mycket på så här, lager på lager. Mycket så här patches. Alltid också. Man ska väl inte borsta tänderna och grejer? Jo. Varför då? Det gör om man är man. Krustig. Nej, men det, jo, det gör man. Eller de flesta gör det. De flesta gör det. Men varför skulle man inte göra det? Vilka var det som inte duschade då? Men det kan också vara krust. Men alltså, folk gör ändå det. Ja. Men också, alltså, men varför skulle man inte göra det? Vad är det politiska statementet? Haha, jag luktar äckligt. Alltså, ändra punkare åsikter. Är rebeller. Ja, det var inte här på punkföreläsningen. Nej, man punk ser man rebell. Ja. Så rebel att, girl. Ja, så då är det så här, aha, ja, men jag tänker fan inte dussa. Mm-hmm. För alla bor på Möllan. Uh-huh. Men alltså jag kan säga ungefär så här såg jag och alla mina kompisar ut. Alla vi hade så här kort hår här uppe. Kanske vissa hade rakat, vissa hade kort. Och så hade vi lite polisonger. Och sen hade vi långa dreads. Här uppe menar du på huvudet? Här uppe, precis. Ja. På gässan. Och där nere, hur hade ni det? Nej då. Där var det full grown. Right. Långa dreads. Oh, och sen så var det någon God. Piercing septum. Mm-hmm. Var det säkert. Men var det så att du kunde känna dig utanför när du var i det gänget om du inte såg ut så? Jag såg ut så. Ja, men om man inte skulle se ut så. Ja, men på nere. Alltså kakans blick. Ja, men alltså jag såg ut så. Ja, men om we're du inte not såg listening ut to the story. Om du hade liksom klätt upp dig i finkläder och nej, men förstår du vad jag menar? Det är skulle... en väldigt jättebra fråga faktiskt, ja. David. Nu är vi här på är det nytt radioprogram? Nu är det stil i P1 med Carina Hermansson. Uh-huh. Jo, det är såklart att man kunde göra, men det utanförskapet tror jag också handlar väldigt mycket om status. Om man hade hög status då kunde man nog sätta på sig lite vad som helst. Men det fanns ju absolut en norm om att man skulle ha coola tatueringar längs dreads och liksom haft dreads sen väldigt länge och typ någon cool tatuering. Men fanns det ingenting där du kunde förakta? I och med att du var tvungen att passa in i normen för att bli accepterad. Förstår du vad jag menar? Jo, jag förstår vad du menar. Men just det, för man umgås med bara sådana, det är inte så jag menar. Men alltså, men om man umgås bara med krustpunkare och då kanske man känner att man måste passa in, även fast det är det som är grejen. Ja, fast jag tror mer att jag tyckte att det var skönt att hitta någonstans där jag känner mig hemma utan att behöva riktigt anstränga mig. Men behöver man inte det då? Nej, hela grejen gick ut på att inte duscha och inte tvätta håret. Men jag en gång duschade jag inte på 3 veckor. Ser du vad jag menar? Men oftast duschade jag då och då faktiskt. Mm. Ser du? Jag ser bara fördelar. Mm. Fast nu är det ju lite för sent för mig. Men go nej, crust. Men jag säger inte det. Crust. Men, vad kommer crust? Är det från crust? Alltså ja. Skorpa, typ att det blir som en hinna av skit på kroppen. Ja, ja. It's hard out here for... hard out here med Lily Allen. Imorgon passar till P3, David Kakan Kodjo. Och David Kakan Kodjo. Alltså jag skulle vilja komplettera It's hard out here med It's hard out here for a soldier. Alltså. Har du sett det här jättestora klippet med svenska soldater som kör Grease Lightning? Ja, jag såg hela det Grease Lightning. Men bara, är det våra skattepengar går till? Men alltså jag tycker framförallt att det här... Jag bara, I'm fine with that. Eller fan, äntligen till någon underligt underhållning. De behöver ingen jävla fältartister som ska ut och underhålla. Men det ser så sjukt seriöst ut. Ja, men alltså det här är ju inte en tag ett klipp. Det här är flera timmar utav att repa. Jag vet från min tid i försvaret att man har ju... Vänta. Har du varit i försvaret? Jag är 80-talist. Det var obligatoriskt. Har du varit det? Jag hade problem med knäna.
med knäna. It's hard out here for a bitch. Ja, nej men jag gjorde lumpen och jag gjorde flygvapnet, så jag hade inte någon sån här kustjägare. Nu ska du lära dig att döda och dö fort i krig, utan mer så här bo i en bunker, var skyddad, extremt skyddad. Mm-hmm. Bästa platserna var. I alla fall, och då hade vi extremt mycket tid att kolla på grejer, och så passade det milda grad. Vi kollade extremt mycket. Fanns på... internet då? Nej. Oh, eller det var internets vagga. Så att det fanns ju, men tar ungefär 45 den minuter. Den spelade vi häromdagen, David. Kommer ja, du ihåg det? Det? Mm. Men då kollade vi extremt mycket på Top Gun. Så passade den milda grad att till slut hade vi en kille i vår pluton. Jag tror det var Curcio. Han kunde hela filmen utan till. Curcio? Ja, det är ju bara efternamn. Jag har ingen aning. Jag har en kompis som kan hela Blood In Blood Out. Ja, men, det var det vi gjorde med Top Gun. Det verkar som... Hey Cinderella, go find yourself another fella. Lira mi placa ese. Ja, det är... Hallå, vet ni att det finns en uncut... Vad fan, David! Det är jävla homofob! Det här är P3 Sveriges Radio. Du vet väl att alla P3-program finns när du vill i vår app Sveriges Radio Play. Klockan är 9, det blir ekonyheter. En person skadades i natt vid en explosion i en lägenhet i centrala Malmö. Någon kastade in vad polisen tror var en handgranat genom fönstret till lägenheten där en trebarnsfamilj låg och sov. Mannen vaknade när fönstret krossades och såg då någon slänga in en handgranat som sen exploderade. Mannen skadades lindrigt i handen och flera i familjen fick problem med trumhinnorna av explosionen. Ännu finns ingen förklaring till händelsen. Enligt polisen har det inte funnits någon hotbild mot familjen. Livsmedelsverket vill skärpa reglerna för nyckelhålsmärkning av matvaror. Enligt det nya förslaget ska det krävas att maten innehåller mindre salt och socker och mer fibrer och nyttiga fetter. Det säger Anette Jansson på Livsmedelsverket. Genom att välja nyckelhålet så kommer man få mindre salt. Man kommer också få mer fullkorn och mindre socker än vad det har varit tidigare. Så att det blir ännu nyttigare att äta nyckelhålsmärkt. Sedan 1989 har det lilla gröna nyckelhålet på mat signalerat att det är ett hälsosamt alternativ. Och nu ska kraven skärpas enligt Livsmedelsverkets förslag som skickats ut på remiss. För att bli nyckelhålsmärkt framöver måste maten innehålla mer fibrer, mindre socker och mer av den rätta sortens fetter, alltså de omättade. Men allra viktigast är kanske saltet. Svenskarna äter alldeles för mycket och här ökar kraven ordentligt, säger dietisten Anette Jansson på Livsmedelsverket. Vi äter ungefär, eller får i oss dubbelt så mycket salt än vad rekommendationerna säger. 6 gram ungefär säger rekommendationerna, vi får i oss nästan 12 i Sverige. Och det är från produkter som vi köper i butiken. Det är bröd och ost och charkprodukter till exempel, och även färdigrätter innehåller en hel del salt. Anette Jansson, reporter var Mona Hambreus. I Ukrainas huvudstad Kiev har aktivister i natt stormat och tagit över ett stort konferenscentrum som fungerat som bas för poliser under den senaste tidens protester. De poliser som fanns där kunde senare lämna byggnaden. Den kände kinesiska advokaten och aktivisten Zhu Xiong dömdes idag till 4 års fängelse av en domstol i Peking. Han dömdes för att ha stört ordningen, som det uttrycks. Zhu Xiong är frontfigur för Nya medborgarrörelsen, en rörelse som internationellt använder namnet New Citizens Movement och som arbetar för rättsliga reformer i Kina. Vädret. Götaland och Svealand får idag mest mulet. Lokalt kan lite lätt snö förekomma. Södra och mellersta Norrland får halvklart till mulet. Även här kan lite lätt snö förekomma lokalt. I norra Norrland omkring halvklart, och där blir det mest uppehållsväder. Det var Ekot med Folke Vaccin. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.